Här kommer det gå någon spärsen och titta nu fjärde gång på det. Ni som inte har sett det här förut. Det är som man nästan måste spela in. Där går starten. Matchen och den vinner. Rocken låg och den framhande. Ja, nu är grabbarna på väg. Ja, matchen tappar i hela stort direkt. Och den är med sina matter då? Ja, är han på väg också? Ja, det var Martin som hade matter då. Ja, det är så här att... Bassen han kan åka hem, han har bara dragkulan kvar. Det här är något konstigt med den. Den ligger kvar nu uppe i sandkolan. Och där var det då bara flit av den där. Här går en bostare. Hemman tror man skovar helt en till massan och skapa. Aj, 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 kolla med vad det vimlar med grejer det var. Oj, oj, det är dyrt med stort spökslopp, men det är ju svagt. Han försöker på alla sätt och vis, men han blir inte av med den där grabbarna. Här kan han gå, här kommer de på hålla på länge grabbarna. Aj, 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 där kommer grejen, där rullar den och den rullar fel igen på fladdan. Och så vart det bara. Aj, inte ens gardinerna är kvar. Han har varit fyllt på den där sprajten. Ja, grabbarna har gjort sig... Lyssna på, kolla på den här. Kolla här. Och här kommer vattnet. Jobbande. Nej, vi får se sitt eget ekipageliggande på banan. Han försöker ta sig kapp de andra två grabbarna, men... Martin och Dennis, vi kör på som ingenting skulle ha hänt. Det flyger grejer. Och så kommer de ner. Kolla kylskåpet då. Va? Titta kylskåpet. Ja. Det får köra in, Martin. Vi får se om de tappar mattan. Ja, titta gasolboxen då. Det är en sån här gammal kaffebox. Ja, han har lite grejer kvar. Han går lite snålbuss där. Vatten och så flyger in i något som liknar en husvagn där uppe. Ja, han har hela botten delen kvar. Ja, grabbarna tycker att det här är gurkan. Som ni ser så är det ena kärran här så är det allt någonting med vänsterhjul. Och det andra tror jag var Martin ger också. Har vi bara Dennis kvar på banan som vill bli av med lite mer grot. Det var det nästan väldigt tyst. Ja, som ni ser så är det inte mycket kvar av vänsterhjul heller. Titta, det ryker. Genom alla plåtgrejer, genom alla gamla förtätskuddar grejer. Ja, ja. Ja, han inser nu att grabbarna har redan parkerat. Nu hänger målflaggen ute här också. Ja, det ryker lite lätt. Det var ingen heltäckningsmatta i den där kärran.